Den här videon är avsedd för tonåringar och vuxna. Om du är under 13 år så bör du inte titta på mina videor. Små birdiesar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en storytime om min resa genom Star Stable. Välkommen tillbaks, eller välkommen om du är ny här. Om du inte redan är en i Bird Familyn så kan du bli det genom att prenumerera på min kanal. Glöm inte att trycka på den lilla klockan så att du får en notis varje gång jag lägger ut en ny video. Upplägget för den här storytimen kommer se lite annorlunda ut än hur jag brukar ha det. Den här storytimen kommer till större del bestå utav frågor som jag besvarar ungefär som en Jane Talk. Men eftersom att det i grunden handlar om min resa genom Star Stable så väljer jag ändå att kalla det för en storytime. Jag hoppas att ni gillar det här upplägget. Innan jag kör igång med min lilla storytime så vill jag bara påminna dig om vikten av att du tummar upp videon och lämnar en kommentar efter dig. Det inte bara motiverar mig att göra fler videor utan det visar också att du tycker om det jag gör och vill ha mer. Om det är något som du tycker att jag kan göra annorlunda eller om du har något önskemål på videor så får du jättegärna skriva det i en kommentar i kommentarsfältet nedanför denna video. De här frågorna som jag ska besvara har jag fått ifrån mina birdiesar som är på min Discord-server. Den första frågan är ifrån Adriana Darkstream och hon skriver: hur länge har du spelat? Jag skapade mitt konto den 13 april 2017 så att jag har snart om 2 månader så har det gått 3 år. Alltså det är helt galet. Tiden går alldeles för fort. Adriana skriver också: vad fick dig att börja spela? Det var så här att båda mina döttrar spelade Star Stable. Bella och hennes syster. Och de tjatade jättemycket på mig att jag skulle spela Star Stable, att jag skulle testa och sådär. Och ärligt talat, jag tyckte inte att det verkade särskilt roligt alls. Jag tyckte att det såg riktigt tråkigt ut. Och jag kände bara, nej, jag vill inte. Men den 24 december 2016 så var det julafton och jag öppnade ett paket som innehöll ett eget gjort presentkort som min dotter hade gjort till mig. Och det presentkortet var då, vad säger man, innehöll att jag fick testa på att spela Star Stable i 1 timme på, alltså via hennes konto då. Och nu minns inte jag exakt när det var jag lämnade in det här presentkortet liksom och testade, men det var någon gång i början utav 2017. Det måste jag ha, ja, kanske typ mars, april där någon gång. Alltså jag minns inte riktigt exakt, men det var inte direkt vid jul liksom. Det var lite, alltså på våren där någon gång. Och då testade jag på att spela och det kändes roligare och såg mycket roligare ut än vad jag liksom hade fått, alltså den uppfattningen jag hade fått innan. Jag fick en helt annan uppfattning nu när jag testade på det själv. Och det kändes roligt och jag blev väldigt nyfiken. Och ja, alltså jag vet inte, jag minns inte exakt hur länge det var jag funderade och sådär. Men jag tänkte att det var ett perfekt tillfälle för mig att få mer tid tillsammans med mina barn. Alltså jag älskar att vara med mina barn. Vilken förälder gör inte det liksom? Och det är ju, alltså ibland är det inte jättelätt att hitta på saker att göra tillsammans med sitt barn. Eller kanske om du är ett barn, det är inte alltid lätt att hitta på någonting med sina föräldrar. Så att jag tänkte att det här kanske kunde bli ett gemensamt intresse. Tänk vad kul att liksom spela SSO tillsammans. Och ja, jag tänkte så här, det var påsklov och jag tänkte att jag nu skulle skapa ett konto utan att de visste om det. Och så skulle jag typ se till att hamna på samma server och överraska dem liksom, typ rida fram till dem och bara hej. Riktigt så blev det inte för att de var på en stängd server. De var på Airstar och ja, det blev inte riktigt så. Men de flyttade för att kunna vara med mig, hur gulligt.
Sedan flyttade därifrån till den servern jag hamnade på. Och jag hamnade på Marshmallow Clouds. Och en anledning till att jag också valde att börja spela, det var för att jag också ville, alltså jag märkte ju att det var mycket det här med olika chatt. Och folk kunde skriva i princip vad som helst utan konsekvenser. Och jag märkte att inte alla verkade så himla trevliga. Och det var också, det kändes också viktigt för mig att få vara och ta del av, alltså av den, eller i den miljön som mina barn befann sig i. Det, jag tycker det är så viktigt som förälder att man verkligen vet vad alltså inte bara ytligt utan att man verkligen sätter sig in i den situationen. Och alltså jag kunde aldrig tro att miljön i ett barnspel, det ser ju så himla puttinuttigt och gulligt ut och så himla så här myspys ut när man bara ser så här, det här är Star Stable Online. Men det är ju en helt annan grej i spelet där folk beter sig hur som helst. Och alltså är så fruktansvärt elaka, kränker andra, begår olagliga handlingar och alltså nej, usch. Och jag är så tacksam över att jag tog beslutet att skapa ett konto för att få mer tid med mina barn. På så sätt kunde jag också hålla dem borta ifrån allt det här. Men fy, jag hade ingen aning om innan det. Jag hade någon enstaka gång fått höra mina barn säga att någon hade varit elak eller att någon av deras vänner hade blivit utsatta. Det var om mobbning och sådana grejer. Men jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det var på den här nivån. Aldrig. Jag får ont i magen nu bara när jag pratar om det. Nej. Adriana skriver också, vad gjorde så att du fastnade för spelet? Jag vet inte riktigt vad det var, men alltså jag tror att det nog var alltså hästarna. Jag har alltid älskat hästar. Jag red när jag var yngre, jag gör inte det längre. Och jag vet inte, det blev väl som, hur ska jag förklara? Typ som en fantasivärld där jag kunde liksom få rida som jag skulle vilja göra men inte har möjlighet till att göra idag. Och ja, det blev liksom att man kunde få fokusera och tänka på annat än verkligheten för en stund. Och ja, det var väldigt, väldigt roligt att få alltså vara i den här lilla fantasivärlden med mina barn och ha roligt med dem liksom. Vi hade så himla roligt tillsammans. Alltså det, jag kommer aldrig glömma det här. Jag kommer alltid bära det liksom med mig och ja, jag tror liksom att det var många, många små saker liksom som gjorde att jag fastnade för det. Adriana skriver också, önskar du någon gång att du börjat spela tidigare? Både ja och nej. Alltså ja, för att då hade jag fått mer tid tillsammans med mina barn. För de spelade, nu vet inte jag, nu kommer inte jag ihåg exakt, men jag tror att de spelade, de började nog spela kanske 2014, 2015 eller någonting. Och det är ju ändå, alltså vi hade ju ändå kunnat fått mer tid tillsammans då i spelet. Och jag vet att vi, eftersom vi hade så himla roligt när jag väl började så vet jag att vi skulle ju ha haft det innan också. Så av den anledningen så ångrar jag lite att jag inte började spela. Eller ångrar, önskar jag att jag hade börjat spela tidigare. Men jag är också väldigt nöjd med att jag började med när jag började. För att det var ju uppenbarligen rätt tid för mig. Judith Applefoot skriver, varför valde du just namnet J. Mysterybird? Det här är en fråga som jag ofta får och som jag ofta svarar på. Jag valde Jane till minne utav, så här var det. Precis dagarna innan jag skapade mitt konto så hade vi fått ett besked att en utav mina närstående bara hade 3 månader kvar att leva. Och när jag då scrollar igenom den här namnlistan och får se att Jane finns, då träffade det rakt i hjärtat och jag tänkte att det är klart att jag ska ha det här namnet till minne utav henne. Det kändes bara så himla rätt och därför valde jag det namnet. Mystery valde jag för att, jag menar alltså, jag har alltid känt mig lite typ, inte mystisk men så här annorlunda, utanför. Som att, alltså jag har svårt att hitta min plats på jorden och mitt syfte här i livet och det kändes som att mystery, det stämde liksom in på mig. Att jag typ är ett mysterium. Jag vet inte riktigt. Det kändes bara så här som att
Det passade mig verkligen. Min personlighet, min person. Och bird är för att jag alltid har älskat fåglar. Jag har haft en fågel, jag har fåglar tatuerat på min kropp. Jag vet inte, det har alltid varit fåglar och jag liksom. Det har alltid varit en grej. Och ja, det kändes också verkligen, alltså mystisk fågel. Jag vet, hela det här namnet älskar jag bara så himla mycket. Jane Mysterybird. Alltså hur perfekt passar inte det mig? Det är liksom verkligen så, så perfekt. Jag kan inte komma på ett annat namn som skulle vara mer passande. Jag älskar det här namnet så himla mycket av hela mitt hjärta. Alltså det är verkligen 100% perfekt. Det är perfektion. Och ja, jag tycker bara det beskriver mig så bra. Elin Blue Dawn skriver: vilket var ditt startutseende? Vilket hår, hårfärg, smink med mera hade du? Om jag hittar en bild från hur jag såg ut i början när jag spelade, innan jag bytte frisyr och så. Det kanske inte är... Jo, men det är med det håret och hårfärgen och det är det. Jag har en bild i huvudet och jag hoppas. Nu har jag för bara... Ja, några veckor sedan, kanske en månad sedan, rensat min dator på så mycket videoklipp och bilder. Jag har bara raderat allting för att jag vet inte vad jag ska med det till. Men i alla fall, om jag har den här bilden kvar, jag hoppas det, så kommer jag sätta in den här i videon. Men jag hade i alla fall, jag valde en liten kortare frisyr. Jag vet inte om det kallas typ page eller någonting. Det var sån här axellång frisyr. Mörkbrun. Och jag valde bruna ögon. Och smink vet jag att jag försökte välja det som såg ut att ha minst smink som möjligt, eftersom att jag inte sminkar mig IRL. Jag har alltid utgått från att Jane ska föreställa mig, alltså IRL mig. Jag heter ju inte Jane IRL, men ja, jag har alltid utgått från att hon ska vara så lik mig som möjligt, så att säga. Inte för att det går i Star Stable, men på ett ungefär liksom. Och jag har bruna ögon, jag har egentligen mörkbrunt hår och så. Och jag använder inte smink. Jag hoppas att jag hittar den här bilden. Nova Queen Sky skriver: vad var det första du tänkte på då du upptäckte SSO samt spelade det för första gången? Det var ju då att jag fick det här presentkortet av min dotter och testade på att spela då. Och... alltså jag önskar, jag har sagt så många gånger till mina barn att det hade varit så roligt om jag redan då filmade. För att, alltså jag kan inte ens beskriva hur jag körde Joshs race. Alltså jag kan inte idag fatta hur jag kunde ha så svårt för det. Alltså det var mer typ, när man ska mellan de här pinnarna, det var... inte så att jag ens var i närheten på att runda dem, utan det var liksom bara från ena hållet till andra hållet rakt fram. Det var verkligen så här, alltså jag kan försöka typ att spela in hur jag minns att det var att jag gjorde, och så kan jag sätta in det här i videon. Men ja, det är ju väl inte, alltså mitt minne är ju inte det bästa, men det var verkligen att jag kunde liksom inte ens runda, jag kunde inte ens styra hästen eller någonting. Jag hade så svårt med det här med pilen. Jag hade aldrig spelat något datorspel innan heller, utan jag har alltid varit så här tv-spelstjej. Men jag hade så svårt att styra, så att, och det här med att svänga och, nej men alltså gud, och det var så jobbigt. Jag kommer ihåg att det här med kameran också var jättejobbigt, eller så här hur man skulle ändra sitt synfält. Min gud, det var så jobbigt, usch. Men i alla fall, det måste ha sett helt sjukt ut, för att jag verkligen bara, det är så här, om man ska runda ena pinnen, jag bara vroom rakt fram. Och så var jag tvungen, nej men alltså nej. Jag kommer ihåg hur frustrerad jag var och bara, men herregud. Gud, hur ska man kunna spela det här spelet när det inte går liksom? Oj, oj, oj. Och jag kommer ihåg att min dotter höll på att garva ihjäl sig för att... ja, men herregud. Alltså. Ja, det är någonting. Att, så här, jag hade velat filmat den gången. Och första gången jag red in i Dinodalen. Det är två grejer jag tänker så här, att fasiken att jag inte filmade.
Nova skriver också, köpte du Star Rider direkt eller väntade du med det? Jag köpte Star Rider dagen efter jag började spela. Alltså dagen efter jag skapade mitt konto, inte när jag testade via min dotters. För så snabbt blev jag kär i spelet. Så att det gick verkligen superfort. Det kändes bara så rätt. Caroline Turtle Doo skriver, hur mycket Starcoins har du köpt genom den tiden du spelat SSO? Det har jag ingen som helst koll på. Jag kan säkert kolla upp det lite kvickt. Nu ser jag här att jag inte alls köpte Star Rider dagen efter. Jag började spela den 13 april. Och då trodde jag att jag skaffade Star Rider den 14 april. Men det var den 16 april som jag blev Star Rider. Och det kostade 599 kronor. Efter det så fyllde jag på Star Coins den 19 maj. Nästa gång så köpte jag Starcoins den 15 september. Sedan den 15 december. Nästa gång därpå, då gick det längre tid. Då var det den 21 juni 2018. Sedan den 8 september 2018. Sen gick det ganska lång tid och jag fyllde inte på för ens den 7 april 2019. Och sedan den 25 augusti 2019. Och den 5 oktober 2019 var senast. Det är på det här kontot då. Sen har jag ju ett konto till. Men ja, vad blir det? Det där är 1, 2, 3, 4 tusen. 4 tusen 300, 400. 4 500 på det här kontot ungefär. Men då är också, nu ska vi se, det som jag fick den 7 april, det var en present. Och sen så har jag även fått julklapp av Stenis. Så att allt det här är inte bara från mig så att säga, men ja. Det här den 15 december 2017, det kommer jag ihåg. Det var under en livestream. Jag pratade med Adriana Darkstream, min underbara vän då. Och mitt under den här livestreamen så får jag en tidig julklapp från Stenis. Och han satte då, eller betalade då in de här starcoinsen till mig. Ja, nej men ja, 4-5 tusen. Sen så har jag ju också gett bort sjukt mycket starcoins genom dessa år. Alltså Jesus, jag har gett bort 10 000 starcoins, 2 000, 1 000, 1 000, 1500 och massor så här. Jag har också gett bort ett lifetime Star Rider-konto som kostade då 600 kronor och sådär. Så ja, det är väldigt mycket pengar faktiskt. Oj, oj, oj. Alltså ja, det är nog närmare 10 000 om inte mer. Kanske borde ta lugna ner mig lite. Ja, Karo skriver också, när du började spela SSO, trodde du då att du skulle fastna för det och spela det länge? Och alltså, jag säger då när jag testade på att spela första gången. Och nej, alltså jag trodde inte att jag skulle fastna på det på det sättet. Att jag liksom skulle skapa ett eget konto och ja, men spela så mycket som jag har gjort. Det trodde jag absolut inte. Det var mer att jag tänkte så här att ja, men det här verkade väl kul och det, jag kan ju testa någon gång så här och köra på deras konto liksom. Någon gång då och då så här. Inte så ofta kanske, men det var så här efter att jag hade spelat och ja, när jag liksom kunde sitta ner och tänka och känna efter lite och så, då jag blev mer och mer så här, åh, nej men det var faktiskt kul och jag blev så nyfiken på att se mer och ja. Ja, jag gillade det liksom. Nova Queen Sky skriver, har du någon gång känt att du tröttnat på SSO och velat sluta? Och ja, alltså jag har tröttnat på Star Stable en gång.
Och det var faktiskt nu nyligen. Jag tror att det var mellan oktober till januari. Alltså oktober 2019 till januari, februari 2020. Det måste ha varit januari. Under de här månaderna så tappade jag intresset mer och mer. Jag var i stort sett aldrig inne. Var jag inne så var jag inne och filmade för att göra videor. Filmade ju till min julkalender till exempel. Några enstaka gånger så var jag också inne och hade livestream. Och något enstaka tillfälle var jag också inne när det var event. Men det var liksom, om man gör för mig innan, när jag i stort sett varje dag var inne och körde JS-rundor. Alltså levlade, gjorde dagliga och sysslor och tyckte det var så jäkla kul och hade med mig massor med sällskap och, nej men det var så här star staple. Det var mitt liv liksom. Från det till att bara vara inne för att, ja men filma då i stort sett. Det, för mig så var det liksom stor skillnad. Och nej men jag trodde aldrig att jag skulle komma till den dagen. För jag hade hört så många andra. Och till exempel min dotter Bella har ju också slutat med Star Stable. Och jag vet att det är så många som har antingen tagit långa pauser. Eller som har slutat. Och jag tänkte så här att nej men kommer väl liksom inte hända mig. Inte nu i alla fall. Jag tror inte att jag kommer att sitta och spela Star Stable för alltid liksom. Men nej men det fanns liksom inte på min karta att jag skulle känna så. Och ja, alltså även fast att jag är väl medveten om att alla känner och tänker olika, så har jag ändå aldrig kunnat liksom typ relatera till att man är trött på Star Stable. Det har liksom, jag har aldrig varit det. Och det var inte så att jag ändå bara, men gud fej, jag är så trött på Star Stable, utan jag hittade andra intressen att, och det var det som, det var roligare än Star Stable. Och därför så blev det inte, jag var inte motiverad längre till att logga in på Star Stable mer än att göra videor. För att, ja, med min älskade julkalender, hur roligt har inte den varit att spela in för tredje året idag? Liksom jag, nej men sånt älskar ju jag och det var ingenting som jag bara ville sluta med. Och ja, men det var första gången. Och jag har nu sakta men säkert börjat hitta tillbaka igen. Jag försöker logga in nästan varje dag. Jag har levlat en del. Och alltså det är inte riktigt samma sak som innan. Det är inte de här JS-rundorna som jag ordnar ihop. Och får med mig massa folk. Och så, men jag är på väg. Jag känner det. Det är, ja, det är mer ökad aktivitet om man säger så. Så jag hoppas att det håller i sig, för att jag tycker om det här spelet väldigt mycket. I grund och botten så tycker jag ju att det är ett väldigt bra spel. Det är bara det att jag önskar att Star Stable kunde ta mer ansvar för det som händer. Alltså för själva miljön. Nu är jag på en jättelugn och fin server, men det är klart att det finns röt ägg överallt. Det kommer man ju aldrig komma undan vart man än befinner sig i världen. Och det gäller ju samma sak i den här Star Stable-världen liksom. Men jag tycker att de borde vara lite mer konsekventa i sina handlingar. Men det är min åsikt. Jag håller mig undan från chatter och håller mig på en lugn server med få antal människor och ja, living the best life I can. Hanna Breeson skriver: vad är något som har påverkat ditt spelande mycket? Att du till exempel ville fortsätta eller sluta? Oj, alltså saker som har påverkat att jag vill fortsätta, det är ju alla underbara människor jag har träffat. Alltså den här underbara bird familyn som finns och det här hela, alltså communityt som vi har skapat på min YouTube-kanal. Det är ju någonting som verkligen får mig att vilja fortsätta. Och jag tror att även om jag skulle sluta med Star Stable så skulle nog mina älskade birdiesar ändå stanna kvar. Så att det har väl kanske egentligen ingenting med Star Stable att göra så sätt. Men jag älskar att kunna umgås med er via livestreams. Jag tycker det är supermysigt och roligt. Jag pratade med Stenis om det i förrgår. Att jag tycker det är så roligt att sitta på livestreams och verkligen prata med er. Att, alltså jag älskar att ni tar er tiden att hänga med mig. Och jag älskar att hänga med er. Alltså det, jag tycker verkligen det. Det är verkligen en riktigt, riktigt rolig sak. Och jag älskar ju att redigera. Nu har det inte blivit så mycket sådana videor på senaste. Det har varit, alltså, jag redigerar ju mina videor, men det är ju inte på samma sätt liksom som att, alltså, en jeantak bara klipp och så. Alltså, det är inte så jag menar, utan
ja, men riktigt så här redigera. Jag tycker det är väldigt, väldigt roligt. Och jag tycker om att filma och liksom kunna lyfta så här viktiga ämnen och veta att folk blir, alltså, uppskattar det jag gör och det. Det blir ju som, ja men jag vet inte, jag bara tycker om det så himla mycket. Och som sagt, jag hade kunnat gjort det här utanför Star Stable också, men ja, det är i alla fall en anledning till att jag vill fortsätta. Och sen så, jag tycker det är väldigt roligt med, ja men, de här fina hästarna och söta djuren och den här låtsasvärlden, att man får hjälpa till och mjölka korna och plocka ägg och hjälpa Konrad med ved och, ja men, alla de här verkliga grejerna. Alltså jag tycker om den här liksom lilla fantasivärlden, så att säga. Det är någonting också som jag tycker om väldigt mycket. Sen så är det väldigt mysigt också att jag har kunnat varit så mycket med mina barn. Och för att inte glömma min älskade, älskade klubb. Så alltså det är en sådan fin gemenskap och det är otroliga personer och vänner jag har fått genom det här spelet. Det är alltså, jag kan inte tänka mig att om jag aldrig hade börjat spela så hade jag aldrig träffat alla de här människorna. Jag hade aldrig suttit här och pratat nu med er. Du hade aldrig lyssnat på det här och det är så här, det går liksom inte riktigt att ta in det. Så att det är väldigt många grejer som har påverkat mitt spelande så liksom. Men sen är det också många stunder som, eller många stunder, det har väl varit vid 2 tillfällen, max 3, då jag har verkligen funderat på om det vore bättre om jag slutade spela. För att det har varit då i början mycket, mycket hat och sedan också den här, för ett år sedan, när det var så otroligt mycket hemska saker som pågick på Marshmallow Clouds. Då kände jag att, vill jag verkligen vara en del av det här? Vill jag ha det här i mitt liv? Jag vet, som jag sa innan, att sånt här förekommer ju över hela världen. Vart man än befinner sig så är det olagliga handlingar som begås och det finns elaka människor. Man kommer inte komma ifrån det, men vill jag medvetet välja att fortfarande vara kvar och finnas i det? Förstår ni hur jag tänker? Och då kände jag lite så här att det kanske är dags för mig att sluta. Men jag kände inte att det var jag som skulle behöva sluta. Det var ju inte jag som gjorde fel. Så att istället för att vara kvar där, och då hade jag verkligen försökt få ett stopp på det under en lång, lång tid. Och inte bara jag utan många, många andra också. Då kände jag lite att nej, jag flyttar istället ifrån den servern så att jag slipper se och bara leva i det. För jag mådde otroligt dåligt av att se allt som pågick. Och när jag då hade gjort allt som jag verkligen kunde komma på för att få ett stopp på det, och Star Stable fortfarande tillät det, så då var det mitt alternativ. Det var att byta. Och det tog ganska lång tid innan jag hittade den trygga plats där jag befinner mig nu. Och sen så tyvärr så har ju vissa som haft onda intentioner gentemot mig följt mig dit också. Men jag har ändå varit lugnt i det stora hela och jag trivs jättebra på den serven och är idag väldigt tacksam över att jag fattade det beslut som jag gjorde. Och jag är också tacksam över att jag inte slutade med Star Stable. Victoria Clearhover skriver: har du gått igenom många klubbar genom åren? Och nej, jag har bara varit med i en enda klubb i dessa 3 år, snart 3 år. Jag skapade ju mitt konto den 13 april 2017 och den 14 april 2017 så gick jag med i Helpful Volcanoes, som då ägdes utav min dotter Bella. Det är hon som har grundat Helpful Volcanoes och jag har sedan tagit över klubben efter henne när hon valde att sluta med Star Stable. Och hon har nu ganska snart inte spelat på 2 års tid. Så det är den enda klubben. Alla människor är olika och jag förstår att det är jättesvårt att hitta en klubb som passar just dig. För mig har det ju varit annorlunda, för att det är ju klart att jag ville vara med i min dotters klubb och jag såg ju inte att jag har aldrig kunnat sett mig i en annan klubb liksom. Om jag spelar för att jag vill vara med min dotter eller med mina barn, då är det ju dem jag vill vara med liksom. Och då har det ju varit en självklarhet för mig att jag ska vara med i
i hennes klubb. Så att det var det jag var. Och sen så sen blev det bara att jag tog över den och har fortsatt med den klubben liksom. Om jag inte hade gått med i min dotters klubb, om inte Bella hade haft den klubben, så hade jag väl förmodligen varit sådan att jag hade testat olika klubbar och för att försöka hitta någon som passar mig. Men samtidigt så har jag också svårt att se när folk är med i en klubb och sen nästa gång man pratar med personen när den är med i en annan och sen så, ja, folk som byter klubbar hela tiden. Jag har alltid haft svårt att förstå liksom, men jag kan samtidigt förstå att det är inte lätt om man inte hittar den som känns rätt. Och det är också någonting som är lite, alltså, jobbigt och så när man är klubbägare, att släppa in någon i ens klubb. Man vill ju gärna att folk stannar, och jag är sån som, nu är de flesta som är med i HV har ju varit med i lång, lång tid. Klubben har funnits i 3 år och de flesta har varit med i 2 år, och det är svårt att hitta folk som är så, ja, hur ska jag säga, jag menar ju inte att trampa någon på tårna, men som är så liksom genuina och verkligen, men som känner att det här är rätt klubb. Och som sagt, jag kan förstå om jag inte hade hittat rätt klubb för mig och inte hade ägt den här klubben idag, så hade jag förmodligen haft jättesvårt att hitta en klubb, eftersom att jag inte är så som, ja, normen i, jag vet inte, det känns som att de flesta klubbar har samma sak. Det är att man ska prata i samtal under event, att det är olika kravfyllda situationer, till exempel ridlektioner, tävlingar. Det känns som att många, många klubbar har liksom samma sak och är inte anpassade till folk som jag, som inte klarar av att prata med folk jag inte känner och som inte klarar av kravfyllda situationer och så. Så att jag tror att jag tyvärr hade känt att jag passar inte in i den här klubben och testat en ny. Jag passar inte in i den här heller och testat en ny och känt samma sak. Jag tror att det hade varit oerhört svårt för mig att hitta en klubb. Så att jag kan förstå varför folk byter, samtidigt som jag, ja, jag vet inte. Det är lite mixade tankar och känslor där. Men ja, det är HV i mitt hjärta och så kommer det nog förmodligen alltid vara. Jag vet inte, saker och ting kan ändras. Jag har liksom ingen aning. Jag kanske inte längre orkar hålla upp klubben och kanske känner att det är dags för mig att gå vidare. Jag kanske hittar en annan klubb som verkligen passar mig jättebra den också. Det vet jag inte. Vi vet ingenting om framtiden. Men så som det känns nu så kommer jag nog inte vara med i någon annan klubb framöver heller. Nova Queen Sky skriver, varför valde du att starta en klubb? Nu var ju det här min dotters klubb och jag trivdes jättebra i den. Jag hjälpte henne jättemycket i den, försökte strukturera, ja men skitsamma. Jag försökte strukturera, really? Jag försökte hjälpa henne och ordna upp allting. Det skulle bli lite mer struktur i klubben. Och vilket inte alltid är helt lätt för ett barn liksom. Så att jag försökte hjälpa till lite och så. Och tyckte det var väldigt roligt. Vi hjälptes åt att hålla i eventen. Nu kommer inte jag ihåg hur många event vi hade då. Men vi försökte dela upp det så att det blev så här 50-50. Och nej, men det var väldigt roligt. Och sen så när hon då beslutade sig för att inte fortsätta med Star Stable, så kände jag lite att det känns jättetråkigt och sorgligt att upplösa klubben. För att den har kommit att betyda så mycket för mig och många andra. Och det var liksom en väldigt speciell klubb. Och då frågade jag henne, jag satte mig ner och pratade med henne och frågade hur hon skulle känna om jag tog över och gjorde om den lite och så. Och hon blev jätteglad och alltså gav sitt godkännande då. Vilket kändes roligt. Och då tänkte jag lite att jag ville skapa en klubb för oss som inte är som alla andra, som har de här speciella behoven och inte klarar av kravfyllda situationer och som inte måste sitta och snacka igenom event för att man inte klarar av det helt enkelt. För att man får ångest och mår oerhört dåligt och man har inte den här sociala biten liksom. Och framförallt att ha en liten klubb där det är få människor fast man står varandra nära. För att det är inte lätt
för alla människor att lära känna folk. Det är inte lätt att få en plats i en klubb och kunna visa sin person när det är så många andra som ofta tar upp så mycket plats. Om man är den här tysta, tillbakadragna, den här som inte vågar ta sin plats, då blir man lätt bortglömd. Och man ska inte behöva känna att man liksom måste steppa upp för att passa in. Utan man ska kunna få passa in precis så som man är, utan att behöva prata och vara som alla andra. Utan i den här klubben så syns man även om man är precis så som man är. Ja, så att det var, jag startade ju inte HV, men ja, jag ville liksom ha kvar, jag ville bära kvar den här klubbens namn. För, jag kan inte säga till minne av min dotter, men liksom för hennes skull och för min skull. Och jag kommer aldrig upplösa klubben just för att namnet betyder så mycket. Sen så kanske klubben inte kommer fortsätta, det vet man ju inte. Men namnet kommer alltid behållas utav mig. Nova skriver också, förändrade klubben din lust med att spela SSO? Och ja, alltså det har verkligen förändrat min spellust otroligt mycket. Jag har, alltså några av mina närmsta vänner i mitt liv finns i den klubben. Och det är så fantastiskt att man kan hitta varandra på det här sättet. Och att man, ja gud, jag vet inte, jag blir väldigt känslosam. Men det är för mig som har svårt med relationer och att få vänner och så, och att behålla vänner. Det är fantastiskt att kunna hitta, vad är rätt ord? Typ sina jämnlikar. Folk som är som jag liksom. Kanske inte liksom 100% som jag, men som ändå, som tar mig för den jag är, där jag kan till 100% vara mig själv utan att behöva ursäkta mig eller, ja jag vet inte, det är jättesvårt att förklara hur det är när man är annorlunda. Men det känns ändå skönt med den här gemenskapen och allt stöd och peppning, och alltså det är verkligen fantastiska människor. Och jag är 100% säker på att nästan varenda klubb i spelet har fantastiska medlemmar och en så otroligt fin gemenskap där folk är stöttande gentemot varandra. Det är inte att jag tror att min klubb är bättre än någon annans klubb, absolut inte, men jag vet att den här klubben är den bästa för mig. Och det är ju en sak som skiljer sig från andra klubbar. Alltså din klubb är förmodligen den bästa för dig. Och det är ju helt fantastiskt. Men min klubb kanske förmodligen inte skulle vara den bästa för dig. Så att, ja. Men ja, alltså utan dem så hade jag nog slutat faktiskt. Det ska jag vara ärlig och säga. Victoria Clearhover skriver, ångrar du ibland att du började spela? Varför? Det är ju som jag nämnt innan, att jag, den här, just den här miljön och allt det här som har pågått och pågår förmodligen fortfarande. Det är, alltså det är, Star Stable är ju ganska stort, det finns ju i så många länder på så många servrar liksom. Men just det här att det får fortgå, att det inte får större konsekvenser när folk begår brott och olagliga handlingar. Det borde tas på större allvar, och det är ju det som har gjort att jag ibland har ångrat att jag började spela. För att, ja, jag vet inte, jag vill i alla fall inte vara bland sådana människor. Och ja, jag vet inte mer vad jag ska säga om det. Jag tycker bara det är så sorgligt. Hanna Breeson skriver, om du fick uppleva en sak igen i SSO, uppdrag eller upplevelse, vad skulle det vara? Det skulle vara när jag red in i Dinodalen för första gången. Jag minns knappt det. Jag vet att jag var så, alltså jag började typ nästan gråta för att jag hade inte sett snö i spelet. Och jag älskar snö och vinter. Och jag, alltså det var bara som en hel värld typ öppnades upp. Och ja, jag vet inte. Alltså det är typ som att jag skulle ha massa hjärtan i ögonen som bara svämmar ut ur ögonen. Alltså det var så häftigt. Riktigt, riktigt häftigt. Och båda mina barn var med mig, för de vet hur mycket jag älskar snö. Så de satt också med mig och ja, alltså. Och jag tyckte det såg så stort ut i Nadalen. Och det var mer dimma då än vad det är nu. Och det var så, alltså jag kommer ihåg hur jag hade så svårt att hitta
hitta i Dynadalen. Typ nere på isen. Isen kändes oändlig. Det var så här, och jag red alltid fel. Och när jag skulle börja med de här uppdragen och det. Och, ja, men jag älskade det så mycket. Det skulle jag vilja uppleva igen. Och jag skulle vilja filma det. Jag skulle vilja, alltså för min skull skulle jag vilja ha det på video liksom inspelat. Att kunna titta tillbaka på. Det, ja. Victoria Clearhover skriver ditt bästa minne. Oj. Alltså, det är jättesvårt att säga liksom ett bästa minne. För att det är ju så många minnen som är så otroligt fina och bra. Som jag alltid kommer bära med mig. Som jag liksom inte kommer glömma. Det är jättesvårt. Jag har svårt för sånt här, min bästa och sämsta överhuvudtaget. Men jag kan liksom inte... Alltså det är bara så många saker som har hänt. Så jag kan inte välja ut ett bästa liksom. Men ett favoritminne, det är när jag red in i Dinodalen första gången. Det var liksom bara så wow. Victoria skriver också ditt mindre bra minne. Jag har också många mindre bra minnen. Men ett mindre bra minne som jag kommer ihåg, det var när jag kom till Jarlaheim första gången. Och alltså jag hade så svårt att hitta i själva Jarlaheim City, om man säger. Alltså där vid innanför murarna. Det finns ju tre utgångar, eller fyra. Fyra va? Jag vet inte. Det finns alltså flera utgångar och ingångar. Och jag hade så svårt, jag visste liksom inte vilken så här port eller vad man säger som ledde åt vilket håll. Och om jag red in vid den ena och ut, alltså det var så svårt. Och jag kommer ihåg att jag skrev i Global flera gånger och frågade. För att det var också, jag hade inte spelat så himla länge, jag kommer inte ihåg. Man kommer ju till Jarlaheim ganska snabbt när man börjar spela. Och jag kommer ihåg att varje gång som de här symbolerna under hästen, typ att de måste borstas och kratsa hovarna och den måste ha mat och vatten, varje gång de kom fram så var jag så här, bara okej, vatten, den behöver vatten nu, annars kommer den bli jätteledsen. Jag kommer ihåg att jag var så där i början innan jag liksom hade lärt mig allting och så, och i början, alltså typ innan jag hade, ja det måste varit typ upp till jag hade 10 hästar eller någonting, då skötte jag om mina hästar varendaste dag själv. Nu är jag alldeles för lat för det, men jag var verkligen så här. Så fort det började, så fort typ vattenhinken kom fram där, den kommer fram, men skitsamma, ni fattar vad jag menar. Då var det så här, hästen måste ha vatten nu, jag kan inte göra någonting annat förrän det har hänt och så. Men i alla fall, då kom jag ihåg att jag skrev i Global och frågade, vart finns närmsta stall? Vart kan jag sköta om min häst? Kan någon snälla visa mig vart stallet finns? Och jag kommer ihåg att jag blev så stressad för jag hittade inte. Det var ingen som svarade. Folk skrev men ingen svarade. Och det var ganska sent på kvällen så mina barn drog och sov. Så jag kunde inte be dem om hjälp heller. Och jag blev bara mer och mer så här stressad över att hästen inte blev omskött. Och liksom när den ena symbolen hade börjat, vi säger typ om vattenhinken kom fram, så gick det en liten stund och sen så kom det liksom fram att den behövde borstas och sådär. Jag blev bara mer och mer uppstressad och bara, men herregud. Alltså ja, jag kommer ihåg att då kändes det bara så här, fan vad folk är taskiga som inte ens kan svara eller hjälpa till liksom. Och efter det så har jag, om jag har sett att någon behöver hjälp, så har jag svarat. Och många, många gånger har jag också mött upp personen eller typ gruppat den och bett den komma. Typ om den vill veta vart någonting finns, och så har jag bett den komma, att vi säger till exempel till Fort Pinta, och så har jag ridit med den personen och visat vart det finns. För att jag själv kommer ihåg hur jobbigt och stressad jag blev när jag själv inte kunde hitta. Och jag hittade inte det där jävla stallet. Jordvikstallet. Victoria skriver också, vad är det roligaste uppdraget du har gjort? Oj. Alltså jag har ju inte så bra minne gällande såna här saker. Jag har ju aldrig varit någon som tycker om själva huvuduppdragen. Det är ingenting. Jag spelar inte Star Stable för själva huvudstoryn, om man säger. Alltså jag har ingen koll på Soul Riders och sånt. Och jag har inget intresse i det heller. Om jag hade haft ett intresse i det så hade jag haft stenkoll. För det är sån jag är. Om det är någonting som intresserar mig så verkligen
ägnar jag min tid till att lära mig och läsa på och förstå och så. Men det är inget som tilltalar mig, utan jag är mer för de här dagliga grejerna, eller typ att de uppdaterar, alltså gör så här silverglid makeover, eller att de ska uppdatera Hollow Woods eller Dinodalen, alltså sådana grejer, eller att typ att det kommer nya djur och ja, kläder och sånt, eller ja, att man hjälper till med så här dagliga saker som att göra stallsysslor. Jag vet inte, men alltså typ sånt. Och jag säger typ, jag älskar Backpacker Challenge och ge mig ut på äventyr och så här fantasivärlds, alltså sånt som är verklighetstroget fast då i en fantasi eftersom det är i ett spel. Men ja, så här verklighetstrogna saker, sånt gillar jag. Nej, det roligaste uppdraget, alltså jag kan verkligen inte komma på. Jag vet, alltså det roligaste uppdraget vet jag inte, men jag tyckte det var supermysigt när man fick hjälpa till i New Hillcrest och så här det här med mjölkbud och ställa ut så här flaskor med mjölk eller typ hämta tomma flaskor och sånt. Så den där små dagliga grejer, det är så här inget specifikt uppdrag, så där större uppdrag som jag har tyckt, inte som jag kan minnas i alla fall, som har varit så där wow. Jag tror inte det i alla fall. Som sagt, jag kommer inte ihåg. Men ja, jag har uppskattat de där mindre grejerna i alla fall. Laila Catchard skriver, vad har varit det bästa och sämsta med SSO genom den tiden du spelat? Alltså om man ska fokusera bara på spelet och inte på miljön eller andra spelare. Det bästa tycker jag har varit när de har uppdaterat Silverglid och ja, men typ Gröndal och så. Det har varit så himla häftigt och ja, men också när de la till Mistfall. Alltså det var så här roligt med uppdaterad grafik och så här. Det var så häftigt att se och vara med dem. Och det sämsta är att de kommer ut med nya hästar så ofta. Så var det inte när jag började spela. Då kunde det gå flera månader mellan. Och man hann verkligen så här längta och få upp förväntningar och förhoppningar och att det var så spännande och man visste inte riktigt när hästarna skulle komma och så. Det kändes jätteroligt och jag saknar det. Nu är det ju att det kommer hästar så ofta, man hinner inte längta, hinner inte få upp så här förväntningar eller förhoppningar, hinner liksom inte ens köpa de hästar som redan står på listan för att det kommer bara nya hästar som hamnar på den där listan och vissa vill man köpa före de andra. Alltså det, nej, jag tycker inte att det har liksom blivit för mycket fokus på, ja, pengar. I don't know. Det är i alla fall det som jag tycker har varit det sämsta. Lala skriver också, vad har varit din favorituppdatering of all time? Jag tror nog att det var den här fotouppdateringen när man kunde börja fota. Alltså antingen den eller de här makeovers av Silverglid, Gård, Gröndal och så. Ja. Jag tror det. Alltså det har ju varit så många uppdateringar så det är precis som att det har varit så många uppdrag så det är svårt att minnas. Men det är i alla fall några jag har tyckt om oerhört mycket och fortfarande gör. Lola Frogberg skriver, vilken uppdatering tycker du har varit den sämsta? Alltså den sämsta genom de här åren, det är svårt att säga men det finns väldigt ofta tråkiga uppdateringar. Typ, jag kan liksom inte komma på en specifik, men det är väldigt ofta som uppdateringar känns tråkiga. Det är så här, de uppdaterar för ofta och det är många gånger det är liksom typ, aha, var det bara här nu då? Vad gör man nu då? Ingenting nytt att göra. Det tycker jag är lite tråkigt för jag tycker det borde vara lite som i andra spel att det kanske är uppdatering en gång i månaden eller ännu mer sällan och att då är det så här ordentliga uppdateringar där man verkligen kan göra saker länge, alltså i en månad eller mer. Och där det tillkommer mycket saker liksom. Det är någonting jag tycker att Star Stable borde ändra på faktiskt. Jag tror att det skulle förbättra det hela för så många och även för dem. Men ja, det är ju deras beslut, inte mitt. Elin Blue Dawn skriver, vilket område var roligast att öppna? Helt klart Dinodalen, alltså utan tvekan. Mitt älskade Dino, oj, jag längtar till den dagen Dinodalen uppdateras. Jag hoppas att jag fortfarande spelar då. Och jag har sagt det, jag kommer ha live då när jag kollar in den uppdaterade Dinodalen. Och det kommer vara en lång live tror jag, eller det beror väl på hur de uppdaterar och vad de lägger till och sådana saker. Men
Jag kan, alltså i min fantasi så kommer det ta väl lång tid. Och jag är supertaggad. Elin skriver också, har du skämt ut dig i spelet någon gång? Ja, alltså jag har ju gjort några videor där jag gör såna här doing your dares. Alltså där ni utmanar mig. Jag har också gjort såna under livestreams. Där ni har sagt så här, ja, väldigt pinsamma saker som jag ska göra som jag har gjort. Så det, jag har ju gjort det då via livestreams. Jag har också gjort det i de här videorna. Jag har också gjort en sanning och konke med min klubb. En sån video ligger också ute på min kanal. Och ja, jag har skämt ut mig i dem. Men det har också hänt typ att jag har försökt typ springa ifrån eller så här. Jag ska rida iväg och typ rider in i någonting. Det är så jävla pinsamt. Men ja, jag minns faktiskt en gång då jag var i ridhuset. Jag var ensam och nu kommer inte jag ihåg vilken server jag var på. Men det var under den här perioden då allting var väldigt jobbigt. Och jag var inne och vill bara, just då så vill jag vara ensam. Det är inte ofta som jag känner att nu vill jag bara vara i fred liksom. Levla i fred alltså. Men jag var ensam då i alla fall. Och höll på och körde en av de här hoppbanorna. Mitt under det så kommer det fram några supergulliga och som bara, hej Jane! Och just då så klarade inte jag av det. Jag hade redan väldigt mycket ångest och försökte skingra mina tankar på annat. Jag försökte liksom distrahera mig själv för att avleda den här ångesten. Och i den stunden så gjorde det saken värre. Jag fick bara mer ångest. Och jag kände inte att jag kunde stå där och svara som jag annars alltid gör. Men jag klarade inte av det. Så att jag under pågående race rider ut ur ridhuset och bara springer. Och springer och springer och springer. Och de här springer efter på sina söta små hästar. Och jag får panik. Och vet inte vad jag ska göra. Och jag får bara mer och mer. Alltså jag känner liksom hur jobbigt det blir i bröstkorgen. Jag bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Tills jag typ faller ned för det här stupet utanför. Vad heter det? Alltså bakom ridhuset typ. Så finns det ju som ett litet stup ner där. Vart det är gräs där man kan ha picknick. Oj, slog mig. Där red jag ner. Och det är förvånansvärt hur länge ett sånt där race håller på förresten. Men i alla fall, där ramlade jag ner då. Och hästen stannar till. Och jag får fullkomlig panik. Vågar inte ens vrida kameran bakåt för att se hur nära de är. Och sen så bara ringer jag hem. Alltså jag hade sån panik och mådde så dåligt. Och efteråt så mådde jag ju ännu sämre för att jag inte hade stannat. Och jag kände bara så här, sån här är inte jag, varför gjorde jag så här? Alltså vad fan ska de tänka om mig nu och sådär. Men samtidigt så, jag försökte ju bara hjälpa mig själv i den situationen. Jag vet att jag hade inte kunnat svara om de hade skrivit. Jag hade bara fått så här avsluta racet och sen stå stilla och låtsas att jag inte var där liksom. Och det vet jag hade bara varit ännu jobbigare. Så att, ja, men det var i alla fall riktigt, riktigt, riktigt jäkla pinsamt måste jag säga. Fy fan, Jane. Alltså, ja. Judith Applefoot skriver, hur blev du kär i mustangerna? Jag fastnade från dem ganska tidigt. Jag märkte så här att folk inte gillade mustangerna. Det är, alltså jag vet inte varför folk inte gillar mustangerna. Men de kändes bara så här. Jag har alltid dragits till så här, det annorlunda, det som är lite så här utanför. Men jag vet inte, jag har bara alltid varit sån. Till alltså människor, djur, saker överlag. Jag har alltid varit den här som har gått åt andra hållet med. Alla andra har gått samma väg framåt liksom, så har jag stuckit åt sidan liksom. Och det är ju så, jag tycker man ska vara sån, man ska våga gå sin egen väg och öppna ögonen för det här som inte är, vad ska man säga, det normala. Nu menar inte jag att mustangerna är inte normala, men jag försöker bara få er att förstå lite hur jag tänker. Och jag tänker annorlunda, jag har autism, okej. Men i alla fall, jag blev bara helt så här förälskad i dem. De kändes som så här, I'm so lonely. Ja, jag vet inte. De bara såg så här sad ut och så söta och fina. Och bara, åh, ingen tycker om dem. Jag ska älska dem om hela mitt hjärta typ. Och sen så bara gör jag det.
Jag tycker de är så jävla fina. Jag tycker de är sjukt snygga. Jag älskar bara hur de rör sig och ter sig och hur de ser ut. Och jag har liksom ingen favoritfärg. Jag tycker de allihopa jättemycket. Alltså, åh gud. Och ju mer folk typ bara säger någonting så här negativt om dem, ju mer bara tycker jag om dem. Typ som när den där Mustangen i Mistfall kom. När folk skriver så här elaka saker om den för att de tycker den är så jävla ful. Då blir jag bara mer och mer så här, ah, jag älskar den så mycket. För ingen annan tycker om den. Och vad fan, man behöver ju folk som är sån. Som liksom ser saker och personer för vad de är. Och inte alla de här andra som, jag menar, elaka, taskiga och bara ska gå efter det normala och sådär. Och ja, nu är här bara ett spel med pixelhästar. Men jag älskar Mustangerna. Och det är därför. För att ingen gillar dem. Hanna Breeson skriver, vilken födelsedag tycker du har varit bäst under de år som du har spelat? Oj, oj, oj. Jag har typ inget i minne av Star Stables födelsedagar. Däremot så har jag ett starkt minne av deras midsommarfirande. Och jag älskade det första som var 2017. Då man fick fira borta typ vid galoppbanan. Det var långbord och någon sån här eldbrasa. Och midsommarstång och det var så himla roligt. Och sen så istället för som de har nu så här fiskedamm. Och alla får samma sak varje dag. Så hade de att man fick hjälpa Felle Felix i Silverglidbyn. Och leta efter saker. Jag kommer inte exakt ihåg hur det gick. Men det var så himla roligt. Jag kommer ihåg att vi så här, det var sommarlov då också. Så varje gång typ vid 9 eller vad klockan var. Så lockade vi in och kickade igång en livestream. Och körde igång och letade efter det här. Jag kommer fasiken inte ihåg hur man letade. Jag måste kolla på en gammal live. Men i alla fall. Och sen så fick man så här en belöning av honom då. Och så fick man kunde få alltså en sak som man redan hade fått av honom. Alltså man kunde få typ dubbletter och så. Men det som var så himla roligt var att man, alltså Bella kunde få en sak och jag fick en annan sak. Och så fick en annan person typ en tredje sak och så. Och det var bara så himla roligt att man kunde jämföra och kolla vad man fick. Och det var liksom inte, under hela den här tiden det här pågick, jag vet inte hur länge det här var kvar, om det var typ en vecka eller två. Det var liksom inte säkert att jag kunde få samma sak som Bella hade fått. Och det var också lite kul. Alltså det var så här, det är klart att det kunde vara lite tråkigt också om hon fick någonting som jag verkligen ville ha och jag inte fick det. Men det var också så här jättekul, för det var inte så här att alla fick samma sak som det är idag. Idag är det så här, på första fiskedagen då får alla samma sak, och på andra och tredje och fjärde och femte och sjätte och sådär. Det är så här, det är inte så här spännande längre. Ja, om man har sett vad någon har fått och man har råkat se det liksom, typ att någon har fått en tröja. Ja, då vet man att, jaha, okej, jag ska också få en sån där tröja. Jaha, jag ska också få en sån där byxa. Så det är så här, jag vet inte, det blir, jag tycker inte att det är lika spännande. En fiskedamm är ju så, det är ju spännande att se vad man får. Alla får ju olika saker, men inte i Star Stable. Nu har jag kommit fram till sista frågan, och den är från min älskade, gulliga Judith Applefoot som skriver, vad tycker du har varit roligast, Halloween-stället eller molnriket? Jag tycker Halloween-stället har varit roligast. Jag tycker att båda ställena är lite tråkiga faktiskt, ärligt talat. För det finns inte jättemycket där att göra. Och jag tycker att de hade kunnat gjort båda ställena lite större och därmed gjort att det fanns mer att göra. Jag vet inte vad, men herregud, använder det fantasi. Men nej, men jag gillar Halloween-stället bättre. Det är, jag vet inte, det känns cooligare. Det känns coolare, häftigare och mer spännande sådär. Och man kan hänga på båda ställena. Man kan ha picknick på eller i molnriket. Supermysigt och så. Men nej, jag gillar Halloween-stället bättre. Gör jag faktiskt. Oh, det här var min resa genom Star Stable. Alltså wow, alltså det är mycket som jag har glömt, som jag inte kommer ihåg. Alltså, och nu när jag påminns om det så, jag är bara så himla glad att ha gått igenom den här resan, även om allting inte har varit så himla enkelt alla gånger. Men jag är oerhört tacksam, och jag är så tacksam att du är här nu och lyssnar. Glöm inte att lämna en kommentar efter dig och tumma upp videon. Vi hörs i nästa video. Ciao!